Ladesvalan häckar på byggnader i jordbruksmiljöer över hela landet, från Skåne i söder till Tornelappmark i norr. Arten finns över hela norra halvklotet, förutom i områden med tundra eller öken. Man räknar idag med att det finns cirka 180 000 par i Sverige. Förmodligen var arten ursprungligen en bergsfågel som häckat i klippor. Men idag är den snarare starkt knuten till det människopåverkade jordbruket, där den antingen häckar solitärt eller i små kolonier. Ladesvalorna lämnar Sverige på hösten med en nästan rakt sydlig flyttningsriktning, och de korsar både Medelhavet och Västra Sahara på bred front. Ringmärkningen har visat att europeiska ladesvalor övervintrar i Afrika söder om Sahara och vidare söderut till Sydafrika. Den längsta flyttningen som noterats av en svensk ladesvala var en fågel som ringmärktes under övervintring i Oranjefristaten i Sydafrika och som 1,5 år senare återfanns i Landsjärv, Norrbotten, hela 10 649 kilometer från märkplatsen. Och precis som hussvalan så är ladesvalan lite blå metalliskt skimrande ovantill. Man kan dock skilja dem på att ladesvalan har en fin mörkröd haklapp och saknar husvalans vita övergump. Och man kan faktiskt se könsskillnader hos ladesvalarna. Hanarna har generellt lite längre stjärtspröt med lite mer och större vita fläckar på stjärtpennorna. Så det här är förmodligen en hona. Och tack vare den ganska så nyligen genomförda kompletta vinterruggningen så är alla ladesvalor vi fångar fina och fräscha i fjäderdräkten oavsett ålder.